Jag ska bara lite snabbt få på mig lite smink. Och så tänkte jag att jag ska ta mig till ICA. För jag har faktiskt ett paket här. Ett ganska roligt paket. Jag har shoppat lite kläder. Ja, tack. Hej då. Här har vi det, paketet. Jag har beställt lite grejer på H&M och jag kan varna redan nu att majoriteten av sakerna är inte till mig, utan det är till Sebbe. Jag köpte två grejer till mig själv, men jag tänker visa det ändå. Alltså jag älskar att handla kläder till Sebbe. Sebbe är en sån här person som inte, alltså han bryr sig inte ett skit om sina kläder. Om inte han hade varit tillsammans med mig så hade han haft typ två tröjor och två par byxor och så hade han bytt mellan dem hela tiden och inte ägt något annat. Men sen samtidigt säger han ändå så här att han vill ändå liksom vara fint klädd på jobbet och sånt här. Så ofta så frågar han ju liksom mig, kan inte du liksom snälla hjälpa mig och typ välja kläder till mig så jag ändå liksom ser ordentlig ut och har liksom matchande kläder och sånt här. Och jag som liksom tycker det är askul med alltså kläder och sätta ihop outfits och sånt, gör ju det med en hjärna. Här har vi första paketet. Ganska tråkig sak. Det här är mössa. Och en sån här beige fick det bli, som liksom matchar mycket av det han redan har. Sen så har vi en tröja. Mest av det här hittade jag på rean faktiskt. Så en så här beige, simpel tröja. Han har såna här sedan innan, fast i andra färger. Dock så tog jag den här i jättestor storlek, för alltså han har bara XL i de andra tröjorna. Men den här är XXL och den här var jättestor. Så vi får se. Han får testa den ikväll och se så att den inte ser alltså alldeles för stor ut. För det ser så himla dumt ut när kläder är alldeles för stora. Sen så har vi faktiskt ett par byxor. De här är vi båda två så här också jätteosäkra på. För innan liksom så här Sebbe beställde detta så skulle vi liksom så här kolla igenom allting så att han gillar allt jag hade valt. Och sen så var det dessa byxorna och vi var så himla osäkra på vad han har för storlek. Och så skulle vi kolla i hans byxor som vi köpte till bröllopet i kostymen. Men det var inte alls samma sorts storlek som i jeansen. Så ja, jag har ingen aning om de här ska passa. Men jag tror det, för alltså de ser rätt stora ut. De kanske till och med är lite stora. Men det är bara så här enfärgade jeans. Sen så har vi en stickad tröja. Så här ser den ut. Och sen en till sån. En grå. Likadan som den andra. Sen så har vi en skjorta. Den här såg definitivt snyggare ut på bilden än vad den gjorde i verklighet. Jag tror Sebbe får testa den här och så får vi se om det ser snyggt ut eller inte. Men det var mer så här en oversize skjorta. Den är randig. Man ser inte det så bra. Så här ser den ut. Jag vet inte om man kanske får lite så här pyjamas vibes. Sen så har vi en lite tjockare stickad tröja. Och den här har jag faktiskt haft så här favoritmarkerad på H&M väldigt länge. Dock hade jag den gröna, för att den finns i en grön version. För jag tyckte den var snygg. Men den var inte på rea, utan det var bara den här som var på rea. Men jag tyckte den här var snygg också. Det fick bli den. Och sen det sista till Sebbe. Ett par byxor. Och det är såna här, alltså det ser ut liksom som kostymbyxor. Men där är liksom resår i midjan. Och Sebbe har såna här i typ 4 olika färger. Alltså så här, jag tycker synd om män när det kommer till kläder. För att man är så himla begränsad i vad det finns. Alltså så här, när det kommer till byxor. Typ om du ska ha bekväma byxor som man. Så är det ju typ så här att du får ha mjukisbyxor på dig. För annars är det ju liksom jeans eller typ kostymbyxor. Men allting är ju liksom så här obekvämt. Medans för kvinnor så i de här kläderna som typ som kostymbyxor och sånt här. Det finns ju vanliga kostymbyxor. Men många gånger finns det ju kostymbyxor med resor. Som är jättemycket mer bekvämt att ha på sig än andra sorter. Samma sak med liksom jeans, det finns mer stretchiga jeans och liknande som är mer bekvämt än så här vanliga jeans. Så här till vardags och liksom så här om man typ jobbar på kontor eller liknande och man kanske känner att man vill vara lite mer propert klädd, så kanske man vill ha sånt här på sig. Men det är inte så jävla bekvämt att ha på sig typ kostymbyxor
en hel dag. Men när det är liksom resor så är ju de här byxorna liksom lika sköna som att ha på sig ett par mjukisbyxor. Jag själv älskar kostymbyxor och har ofta det på mig. Men jag har ju med resor. Men jag känner att så här utbudet för det är mycket större på damsidan än vad det är på herrsidan. Såna här byxor är faktiskt ganska svåra att hitta. H&M har typ slutat med de här byxorna nu. Så vi passade på att köpa så här i mörk beige. Brunaktiga också, för att det passar väldigt bra till många av topparna som Sebbe har. Så om ni har en partner eller om ni är en man själv, så kolla in de här byxorna, för att jag vet att Sebbe tycker om dem skitmycket. Så det var allt som Sebbe köpte till sig själv. Och jag köpte faktiskt två grejer på ren. Två grejer som jag har velat ha skitlänge. Jag hoppas att de här ska passa, att jag tog bra storlekar. För jag tycker det är så svårt att veta vad jag ska ha för storlek. Men det första är en vanlig vit bomullsskjorta. Jag tog den här i storlek M. Det skulle vara så här en oversize skjorta. Och jag tycker det är så svårt med oversize, för jag tycker det är snyggt med oversize, men det ska ju liksom inte vara alldeles för stort, för när det är alldeles för stort så ser det bara dumt ut. Det måste liksom vara perfekt, så ja, jag vet inte, jag ska testa den här. Jag ändrar kameran lite så att ni får mer en så här helkroppsbild av det hela istället för typ uppifrån. Så får vi se om den här är snygg eller inte. Den såg ganska stor ut. Okej, det här borde inte gått. Nej! Alltså det var precis det här jag inte ville ha. Alltså det här ser ju ut som jag typ så här har gått in i Sebbes garderob och tagit hans skjorta och tagit på mig. Och den är alldeles för stor. Det ser liksom inte bra ut. Den är liksom inte oversized på ett snyggt sätt. Kolla. Nej. Det här var inte bra. Jag ska ta och öppna byxorna också. För jag köpte ett par så här skinnimitationsbyxor. De här tog i storlek L. Samma sak här. Jag känner mig väldigt osäker på storleken. Alltså jag tror fan inte det här blir bra heller. De sitter bra i midjan. Där känner jag ändå att det är en bra storlek liksom. Alltså de ska ju sitta tajt över låren och det gör inte de här. Alltså de är jättelösa och sen är det ju liksom stretch. De kommer bli ännu lösa under dagen. Och det kommer se så dumt ut. Nu ser ni allt hår på vårt golv också. Men alltså om ni ser här, alltså de är jättemycket för långa. Ja, det här var inte bra. Liksom jag tänkte att det här kunde ju liksom så här vara en snygg outfit tillsammans också. Den här skjortan med de här byxorna. Men alltså det ser ju ut som jag har clownkläder. Jag är inte dugg nöjd med det här jag köpte. Alltså jag som är så taggad på det här. Jag får lämna tillbaka det här på H&M. Och när jag lämnar tillbaka det så kan jag ju passa på att kanske kolla runt lite i affären och testa. Och sen hitta någonting i butiken som jag kan köpa. För jag känner att jag vågar inte beställa fler så här oversized skjortor och sånt online. För att det är så svårt att veta vilken storlek. Så jag kan testa där och se vad som... För alltså i den här hade jag... Alltså jag vet inte om jag kanske hade tagit storlek S så hade den kanske suttit bättre. Och jag hade liksom så här inte tänkt mig att jag skulle ha storlek S. Jag har haft en liten ofrivillig paus från gymmet i en och en halv månad. Men igår så var vi där. Jag förnyade mitt medlemskap. Jag var så här lite nervös, för jag tänkte så här, åh shit, det har gått en och en halv månad. Typ alla mina muskler har försvunnit. Jag kommer inte orka ta några vikter överhuvudtaget. Men alltså det gick fan bra. Det enda var så här att jag har så här hunnit glömma bort
min rutin, alltså i vilken ordning jag gör och sånt här. Jag kom in i det igen och jag körde typ så här 5 kilo under vad jag vanligtvis brukar göra. För jag vill liksom inte vara dum och liksom skada mig på något sätt. Men det gick jättebra. Igår så tänkte jag så bara, oh shit, imorgon jag kommer ha världens träningsvärk. Men alltså det är inte så farligt så här. Jag känner att jag varit och tränat igår, men alltså det är verkligen inte jobb på något sätt. Jag har faktiskt ett par nya hörlurar. Sebbe köpte nya hörlurar. Han köpte de här. Logitech trådlösa. Han har haft de här från Logitech innan. Vad skitiga de är. De här är ändå relativt nya. För att han hade ett par andra innan. Men de råkade gjort oss ändå. Jag har fått de här nu. Och det, alltså det ska vara så skönt med trådlösa. De här är även mer så här att de stänger ut ljud runt om. De var ganska stora. Men nice. Innan dess så har jag haft de här. De här köpte jag egentligen till. Alltså inte till speldatorn utan till min andra dator, min jobbdator. Och jag köpte de här till redigering. Och det gick bra ett tag. Men jag tror det var typ efter någon uppdatering eller något sånt så gick det inte att använda de här hörlurarna till datorn. För i själva redigeringsprogrammet så liksom ljudet, alltså hörlurarna gjorde så att redigeringsprogrammet inte fungerade. Skitstörigt för att jag har inga hörlurar att använda när jag redigerar. Och det är mycket lättare när man har hörlurar. Särskilt om till exempel Sebbe jobbar hemifrån och sånt. För att det stänger ut lite av ljudet. Det är lättare för mig att koncentrera mig. Och det är ju lättare att höra allting liksom. Nu så när jag redigerar så sitter jag utan hörlurar. Och det är, alltså det är skitstörigt för alla ljud runt omkring hör man ju. Jag hade ju faktiskt kunnat kolla om de här funkar bättre till min dator. Och då hade jag kunnat använda dem där också. Men de här slutade fungera, så då har jag använt de här liksom till gamingdatorn. Alltså så här, jag får ärva alla gamla saker som Sebbe har. Så fort han köper någonting nytt så får jag liksom det han har haft innan. Vilket är så nice, för jag behöver aldrig köpa någonting. Så jag fick ju hans gamla dator. Så jag hade egentligen inte köpt de här tre, utan de här köpte jag bara till att redigera. Eller till redigering. Men så har jag haft dem till den datorn. Jag är så glad för liksom trådlös. För så här, jag glömmer alltid bort att jag sitter fast med tråden. Sladden. Och så typ går jag iväg och så fastnar jag med hörlurarna liksom. För jag glömmer bort att de sitter fast i datorn. Men så nu är jag lite så här ledsen också. För alltså det var inget fel på de här. De här var ändå bra. Men jag tänker att jag ska lägga dem här i min tekniklåda. Så jag kommer säkert ha någon användning för dem någon gång. Kanske till livestreamen eller liknande senare. Kan man sätta in den här igen eller den? Nej. Nej, det gör jag. Ja. Går du att ta in denna? Nej, den satt nog där. Men de här var ju så jävla fula. Alltså så här, min favoritfärg är rosa. Men absolut inte den här rosa färgen. Den här var verkligen jätteful. Jag tänkte faktiskt i julklapp att jag ska köpa en sån som jag har där. Det där är en sån ställning som man kan hänga hörlurarna på. Så här liksom. Så att de, ja, hänger upp så där. Det där är egentligen Sebbes. Jag tror fan jag har köpt den där till honom i procent någon gång. Ja, nu när jag tänker efter så är det nog så att jag har köpt den till honom. Men av någon anledning så gav han den till mig. Och så har jag haft den. Men jag tänkte att jag ska köpa en till sån och ge till honom julklapp.
För att hans hörlurar ligger alltid här på bordet. Och så ibland så är det sen här och pillar och typ håller på att välta ner det. Så jag tänker det är bättre om de hade hängt på en sån. Så det tänkte jag faktiskt köpa till honom julklapp. Men ja, då har ni fått se mina nya hörlurar. Jag tror dock inte att de är... De kanske är urladdade. Men jag fick sladden också så att jag kan ladda upp dem. Man kan också använda dem så här liksom när... alltså under tiden som de laddas. Jag gjorde paj igår. Broccolipaj. Så det äter vi idag också. Alla kläderna passade Sebbe. Det enda jag ska lämna tillbaka av hans är mössan. För att den satt inte riktigt som han ville. Jag trodde den var så här lite mindre liksom. Men icke. Så i och med mina kläder och mössan så ska jag köra ut till Väla och lämna tillbaka detta. Kläderna är tillbaka, lämnade nu. Jag testade några kostymbyxor. Alltså jag tyckte de var snygga, men sen jag gillade inte att de var så breda i benen och sen var de lite väl långa, så jag bara nej. Och de var rätt dyra också. Och sen såg jag några andra byxor som jag gillade, men de var absolut över min budget. Och jag hittade inga fler så här skinnimitationsbyxor som var liksom i leggingsformat, för det var de som jag hade köpt. Jag hittade bara sådana som var i så här strumpacksförpackning, men då kan man inte testa dem innan, så jag, nej. Jag sket i det. Jag hittade en så fin kofta. Jag skulle filma den. Typ den finaste koftan jag sett i mitt liv. Men den var svindyr och jag behöver ingen kofta, så det var bara onödigt. Jag ska till GKs inom snar framtid. Så jag ska kolla på byxor där. För ibland har de ganska bra byxutbud. Jag ska faktiskt köra inom Maxi. För jag såg att det var lite extra pris på saker. Så jag tänker att jag ska köpa det till nästa vecka. Nu när jag ändå är ute med bilen så kan jag lika bra köra inom mataffären. Och liksom göra någon nytta. Alltså jag tror typ jag är svartlistad på ICA. För typ så här, var tredje gång jag handlar så får jag så här, vad heter det? Avstämning, alltså hel avstämning. Man måste gå bort till den kassan och lägga upp alla varor och så jävla störigt. Men jag köpte i alla fall en Pepsi Max till Sebbe. Han önskade sig en sån. Det var extra pris på Pizza Kit. De kostar 20 kronor. Så jag köpte två stycken. Det var extra pris på falukorv. Så jag köpte två av dem. Sen så köpte jag en e-mat. Jag köpte en pesto. Och till sist så köpte jag tre stycken mozzarella till pizzan. Det var allt. Jag ska ta och hoppa in i duschen. Och sen så ska jag gå och lägga mig. Så det får faktiskt vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa vlogg.